Hej allihopa! Det är August där. Tillbaka till min YouTube-kanal. Idag har jag heller inget att göra. Men jag har just ätit frukost. Lite sent, men ja. Det klockan var när jag äter frukost. 10:38. Och tidigare har jag gått 20 tror jag. Nu, jag har 8 minuter och 21 sekunder på mig. Ja. Nu jag dricker en sån här näringsdryck för att jag ska gå upp i vikt. Ja. Ja. Det här tar ett tag. Jag kan inte veta. Vi ses sen. Det var gott. Ja. Nu ska jag gå och slänga det här. Jo, Oliver konfirmerade sig igår. Yay! Jag har inte hopp på Gud, det var Japp! Och nu det efterfesten var att Oliver någon marknad var så att Oliver ska dit och då åkte pappa och Sanna dit. Japp! Här är tv. Inga sitt, men jo, det är sitt. Varför är det sitt? Mitt. På dag. Eller, man får inte äta sömmen. Jag vet inte. Jo, jag gjorde det förut uppe. Jag gjorde det förut uppe. What chips? Ja. Ja. Oh. Vad tomt det känns. Jag bakat. Och där nere vid badrummet har vi några cyklingar för att på ägg till hönan som skulle kläckas. Dog efter 6 timmar. Den fick de. Den hämtade de hit. Ja. Japp. Så det kan bli. Den här är skön faktiskt. Vi var i kyrkan i en timme och 15 sekunder. 15 minuter. Jesus. Det var så jobbigt. Japp. Okej. Okay. Hur mycket kan det? Jag gör en, två. Jag vill inte. Jo, jag kan göra fler, men jag vet inte. Ska man göra så här med armbågen? Eller ska man göra så här? Nej, jag vet inte, okej. Ja. Dags att gå in till kungen. Zoom. Mitt rum! Yay! Jag vill tända lite också. Japp. Jag ser på Leif G.W. Persson, alltså veckans brott. Ja. Japp. Jag vill bara göra en video. Ja. Jag håller igång YouTube-kanalen. Så, ja. Lämna en like. Jag tror nu mina... Prenumerera. Jag vet inte hur jag uttalar, men jag fattar väl. Subs, ja. Och följ Tinda Svensson. Alltså prenumerera på henne på YouTube. Ja. Så ses vi i nästa video. Hej då!